Jag började ju 2019 med en YouTube-kanal som heter Gör det med RW. Och RW står för mina initialer, Robin Westberg. Och jag kom in på marknaden på YouTube där det inte fanns någon på YouTube alls som visade hur man tvättade och städade bilar. Så jag startade en kanal och visade hur man gjorde. Till början hade jag inga egna medel. Men på resans gång så jag startade upp ett helt eget bilvårdsmärke som heter Gör det med RW. Och här står vi idag. Vi hade en grym omsättning redan första året. Fruktansvärd ökning 2020 och 2021 blev ännu en till ökning och 2022 som vi ser nu, det här kan landa vart som helst. Jag vet inte exakt, men jag skulle tro kanske att vi kommer öka upp mot 25-30 miljoner med lite tur. Det är väldigt osabilt nu med Ryssland och allting, men vi har än så länge inte sett någon minskning alls utan vi har snarare sett en kraftig ökning. Så jag tror att prognosen, det är inte omöjligt att vi sätter 25-30 miljoner i omsättning. Och vi är ju bara 2,5 personer anställda så det här är fantasisiffror för mig också. Men det är sjukt roligt och ja, det finns bara en nyckel. Det är att jobba stenhårt och vara på hugget hela tiden. Folk tvättar sina bilar helt enkelt. Folk tvättar sina bilar hela tiden och de älskar det här. Och vi har byggt upp en kultur och ett stort intresse kring det här. Så det är inte rent som bara som en kostnad för kunderna som handlar utan man tycker det är värt det. Det här är en rolig sak. Exakt samma som att många kanske håller på och skidor. Eller ägna sig åt någon annan sport. Det här är ett stort intresse för mig och mina kunder. Hur ser du på framtiden, Robin? Just nu så är vi inne i ett väldigt expansivt skede. Vi kommer att bygga ny lokal här som snart står färdig här mot sommaren. Det kommer bli ungefär 5 gånger så stort som det vi har nu. Vi har ju varit väldigt trångbodd hela tiden just nu. Så det här blir, vi kommer öka på våra lagervolymer. Vi kommer eventuellt behöva anställa. Vi kommer börja synas ännu mer på alla sociala medier. Vi kommer betala annonser. Nu ska vi växa riktigt. Och jag kan ju också bara få berätta att jag tror att lokalen vi står i nu är den fjärde eller femte lokalen som vi har haft på sen starten. Så att det är, och vi har hållit på nu i 3 år, 2022. Då, så att det är, man vet inte vart det här landar. Men det är väldigt roligt.